vägkanten. Det ligger tre svarta pengar i den som du sa. De behöver jag. Ja just det, jag har ju svarta pengar. Vem lägger på pengar? Och så ska du slå. Ska du slå? Ja. Men vad var det för dig? Hatten går runt. Det är min tur. Ja, läs kort. Är det mitt? Ja. Nu tar vi det lilla lugna här va? Alla går till spelaren närmast till start. Nej. Men det är Erik Krabba. Då kan alla jaga. Ja! Det var inte farligt. Ja! Kanske jag hinner köpa guldmynt också. Och då ska jag få slå. No fun for you! En etta. Oj, det kommer ända dit. Du får en bit peng tror jag. Ja. Vad snyggt. Nice. Hur är du? Kortet. Läs det. Kort 1. Nu ska vi gå tillbaka till start också. Bron är nu passerbar, solen sticker. Yes! Det var ju exakt samma som du fick förra, Mike. Ja. Kul. Det var ju någon som växlade av korten till, så du vet vad samma är. Mm. Ska du tävling? Eller ska du... Geväg? Ska jag köpa två extra tävlingar till mig? Du får köpa en. Bara en. Nej, bra. Nej, det är inte bra. Men du kommer iväg en bit i alla fall. Inte bara två ettor. Nej, så att. Jag har inte råd att köpa tillbaka mitt start, så jag får... Men jag köper gå bakåt. Får du själv? Ja. Och ni... Hans... Ains... Oj, vilken röta du har. Du hittar två vita och två svarta pengar i en påse gömden. Så det ska låta. Alltså, det här börjar bli segt, för vi kommer ingen vart, känner jag. Som var det bak. Åh, bron blir översvämmad. Ja, men vad fan. Jag fick samma sits också. Vadå, jag blandade skit på det. Förra gången jag fick Mike, var inte det samma kort då? Någon blandade då. Jag blandade jättebra. Vi blandade flera gånger nu. Ja. Den sista gången. Filma ju!